Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om det svenska välfärdssamhället. Vi lär oss om skatter. Vi lär oss om statens, regionernas och kommunernas ansvar. Vi börjar med en enkel fråga. Vad är ett välfärdssamhälle? Det är ett samhälle där alla får hjälp när de behöver det. Trygghet är det viktigaste ordet. Trygghet genom skatter. Alla som arbetar betalar skatt. Pengarna används för allas bästa. Vad får man för skattepengarna? Man får sjukvård när man är sjuk. Man får utbildning från förskola till universitet. Man får ekonomiskt stöd vid sjukdom och arbetslöshet. Man får pension på äldre dagar. Man får hjälp med barnen. Man får hjälp vid funktionsnedsättning. Nu pratar vi om skatterna. Det finns 3 huvudtyper av skatter. Den första är inkomstskatt. Man betalar inkomstskatt på sin lön. Den som tjänar mer betalar mer. Den andra är moms. Moms betyder mervärdeskatt. Man betalar moms när man köper varor. Momsen är 25% för de flesta varor. För mat är momsen 12%. För böcker och tidningar är den 6%. Den tredje är arbetsgivaravgifter. Arbetsgivaren betalar dessa avgifter. De är en extra kostnad utöver lönen. Pengarna går till pension och sjukförsäkring. De går också till andra sociala skydd. Nu går vi till statens ansvar. Staten har de stora nationella systemen. Staten finansierar pensioner. Alla som har arbetat får pension. Den betalas ut varje månad. Staten finansierar sjukförsäkringen. Man kan få sjukpenning när man inte kan arbeta. Sjukpenning är en del av lönen. Staten finansierar föräldraförsäkringen. Föräldrar får pengar när de är hemma med barn. Försäkringen ger 480 dagar. Föräldrarna delar dagarna mellan sig. Staten finansierar arbetslöshetsförsäkringen. Den kallas ofta A-kassan. A-kassan ger pengar vid arbetslöshet. Man måste ha arbetat tillräckligt innan. Man måste också söka jobb aktivt. Staten finansierar studiestöd. Studiestöd är pengar till personer som studerar. Högre utbildning är gratis i Sverige. Man betalar inga terminsavgifter. Staten finansierar barnbidrag. Alla familjer med barn får barnbidrag varje månad. Man får det tills barnet fyller 16 år. Nu pratar vi om regionerna. Sverige har 21 regioner. Regionerna ansvarar för hälso- och sjukvård. Det är deras största uppgift. Först har vi primärvård. Primärvård är vårdcentraler. Dit går man när man är sjuk. Man kan boka tid hos en läkare eller sjuksköterska. Sedan har vi sjukhusvård. Sjukhusvård är för allvarligare sjukdomar. Akutsjukhus tar emot patienter dygnet runt. Man åker dit vid olyckor eller svår smärta. Regionerna ansvarar för psykiatri. Psykiatri är vård för psykisk hälsa. Regionerna ansvarar för rehabilitering. Rehabilitering är träning efter skada eller sjukdom. Regionerna ansvarar för tandvård. Tandvård är inte helt gratis. Men den subventioneras av staten. Barn och unga får gratis tandvård. Vuxna får ett tandvårdsbidrag varje år.
Nu pratar vi om kommunerna. Sverige har 290 kommuner. Kommunerna ansvarar för många nära tjänster. De ansvarar för förskolor. Förskola är för barn mellan 1 och 5 år. De ansvarar för fritidshem. Fritidshem är för skolbarn före och efter skoldagen. De ansvarar för grundskolor. Grundskolan är 9 år. Den är obligatorisk och gratis för alla. De ansvarar för gymnasieskolor. Gymnasiet är frivilligt. De flesta ungdomar går i gymnasiet. De ansvarar för vuxenutbildning. Den kallas ofta komvux. Vuxna kan läsa in grundskola och gymnasium. Vuxna kan lära sig svenska på SFI. Kommunerna ansvarar för äldreomsorg. Äldreomsorg är hjälp till äldre personer. Hemtjänst är en del av äldreomsorgen. Personal kommer hem och hjälper med matlagning. De hjälper med städning och personlig hygien. Det finns också äldreboenden. Där bor man i en egen lägenhet. Personal finns på plats dygnet runt. Kommunerna ansvarar för socialtjänsten. Socialtjänsten hjälper personer som har det svårt. Den ger ekonomisk hjälp, försörjningsstöd. Den hjälper med boende. Den hjälper vid missbruk och våld. Den hjälper personer med funktionsnedsättning. En viktig sak om kommuner. Varje kommun bestämmer sin egen kommunalskatt. Skatten är olika i olika kommuner. Ungefär 30-35%. Kommunalskatten är den största delen av din skatt. Regionerna har också en egen skatt. Den kallas regionskatt. Tillsammans blir det din kommunala skatt. Nu sammanfattar vi. Välfärdssamhället bygger på trygghet och skatter. Skatterna är inkomstskatt, moms och arbetsgivaravgifter. Staten finansierar pension och sjukförsäkring. Staten finansierar föräldraförsäkring och a-kassa. Staten finansierar studiestöd och barnbidrag. Högre utbildning är gratis i Sverige. Regionerna ansvarar för sjukvård. Det gäller vårdcentraler och sjukhus. Det gäller psykiatri och rehabilitering. Och det gäller tandvård. Kommunerna ansvarar för skolor. Det gäller förskola, grundskola och gymnasium. Det gäller vuxenutbildning. Kommunerna ansvarar för äldreomsorg. Det gäller hemtjänst och äldreboenden. Kommunerna ansvarar för socialtjänsten. Kommunerna bestämmer sin egen kommunalskatt. Det här var det svenska välfärdssamhället. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.